Hallå, Maria här. Hej, Ola. Vi ska prata lite medeltid idag. Och vad är då medeltid? Jo, det är ju tiden mellan antiken och renässansen. Det är en typ av mellantid. Människor som levde på medeltiden, visste de att de levde på medeltiden? Nej, det gjorde de inte. Nej, för de Nej. Hade ju ingen period efter Nej, att jämföra med. Nej. Det jag har förstått nu, medeltiden är en lång period, det händer mycket saker. Men att du tänkte fokusera på en sak. Ja, jag tänkte ta upp lite om det här med feodalismen. Feodalism? Ja, feodalism. Vad är det? Ja, det kommer från det latinska ordet feodum som betyder län. Alltså det handlar om ett område, att man kontrollerar och besitter ett område. Makt. Ja, makt? Ja, precis. En person som har makt inom ett område. Okay. Men i det här området så är bönderna otroligt viktiga. För utan bönderna så kan inte det här samhället riktigt fungera. Okej, okay. Om vi nu har feodalism och det är makt. Hur ser makten ut? Är det en president? Eller hur funkar det här? Är det en kejsare? Eller hur ser det ut? Ja, precis. Det är ju så här att det finns ju en kung. Kung. Ja, en kung är bra. Kanske. Sen har ju han under sig då vasaller. Och de här vasallerna är personer då som har fått områden att sköta om och kontrollera. Okej. Okay. Och sen under dem så finns det då bönder. De som är en liten pyramid. Så. De här vasallerna, ja. De bara får saker. Ja, här har ni ett område, ja. Varsågod. Eller hur? Nej, det är ju faktiskt så här att de måste göra något åt kungen för att få det här området. På den här tiden så har vi mycket brist på pengar på grund av att det är brist på silver. Så att då, det är därför kungen betalar viktiga personer för honom med mark. Alltså adelspersoner. Okej. Okay. Som blir stormän. Alltså, så de får mark av kungen helt ja, enkelt? Ja, de får mark av kungen. Och i gengäld då så ska de åt kungen då ställa upp med en armé. Alltså rustning. Alltså rusttjänst. Okej. Okay. Mm. Så när kungen ropar att nu vill jag ha hjälp, då ska de... Då kommer de. Ja. Okay. Precis. Kan inte vem som helst göra det? Nej, men det krävs ju att du har lite pengar. Det är alltså dyrt? Ja, det är dyrt. Rustning på den här tiden, det är dyra saker. Precis som det är idag. Mm. Vapen är dyrt. Om jag har förstått det här rätt så är det inte bara att klä på sig en rustning. Utan nu ingår det också att man ska ha en häst. Ja, precis. Ja. Inte vilken liten slaskponny som helst. Utan det ska vara en riktig stridshäst. Ja, precis. Ett fullblodig arab eller någonting. Och den hästen ska ha också skyddsutrustning. Ja, precis. Och man sköter inte sin häst själv. Nej, det är andra som gör. Ja, väpnare och... Det här blir dyrt innan det är klart. Ja, precis. Mm. Så det är inte vem som helst som kan bli vasall. Nej, men det kräver ju att du har en social ställning där du har lite cash, med andra ord. Okej, okay. Så har vi kung och vasaller. Var det många vasaller? Det är några stycken. De är inte så många som bönderna är i alla fall. Det var det som var grejen. Okay. De som är det allra flest antal människor i samhället. Mm. Det är ju fortfarande bönderna. Den stora massan av människor är ju bönder. Och det är ju, de ska ju hjälpa vasallerna på godsen. Och i och med att de hjälper vasallerna, godsägarna, med deras mark så får ju de också lite mark att kunna bruka. Men ungefär 3-4 dagar i veckan så ska de vara på storgodset och hjälpa till där. Oj. Och övrig tid så får de vara på sin egen mark. Och de här markbitarna de är ju inte stora. Utan det är som små tegar som man kallar det för. Man har delat in marken i. Kan de inte strunta i det? De har sin mark, de kör sitt eget race. Nej, de kan inte göra det. Nej. Det finns ett ord för det. Ja, de är livegna. Livegen. Ja. De lägger sitt liv till någon annan. Mm. De får styra och ställa. Så
om det finns en kvarn till exempel där man mal sin säd på vasallens område. Då får de betala lite för det. Antingen i natura. Eftersom det är dåligt med pengar så får de betala dem ofta lite med mat. Om de nu ska mala sin säd till mjöl så får kanske de betala med en säck mjöl till vasallen för att de får använda kvarnen. De kan inte bygga sin egen kvarn, strunta i vasallen. Nej. Det gör de inte. Vasallen kunde sätta upp egna regler för det här, menar jag. Ja, det gör han ju. Men det som är lite speciellt ändå för de här bönderna, det är ju att de kan inte flytta ifrån godset. Kan de inte flytta? Nej, och storbonden kan inte heller sparka iväg dem från godset. Okej. Mm. De har rätt att få bo rätt i platsen. Så bönderna har lite nytta ändå av sin vasall? Ja, precis. Och vasallen har ju helt klart nytta av bönderna. Mm. Vasallen skulle ju inte klara sig utan bönderna, för bönderna är ju vasallens arbetskraft. Så han måste ju ändå sköta korten lite rätt. För han vill inte ha ett bonduppror på hans sätt. Nej, det är sant. Så vi har bönder. Många bönder. Ja, många bönder. Som jobbar och sliter. Mm. Och så har vi vasallerna. Mm. Och så har vi... Och på toppen här så har vi... Kung. Mm. Man brukar rita det här som en pyramid. Ja, precis. Som en liten pyramid. Och den finns säkert i era böcker om ni har en sån bok. Absolut. Ja. Ja, då är vi färdiga tror jag.